och välkomna till Morningstar. Hörni, du kanske kan det här om gyllene regeln, kan du den? Allt vad ni vill att andra ska göra för er ska du också göra för dem. Alltså, vill man ha en kompis så får man vara en kompis. Det är gyllene regeln och det är en väldigt bra regel. Men det är ju svårt det där. Ibland kanske det bara blir en regel som man säger och så tänker man kanske inte så mycket mer på det och sådär. Vet du vad jag tycker att du ska göra? Sätt dig ner och så funderar du ut på vad vill du att andra ska göra mot dig? Hur vill du att dina kompisar ska vara mot dig? Och då blir det ganska enkelt att se sen hur man ska vara mot sina kompisar. För vill man ha en kompis så får man vara en kompis. Och då kan man läsa på den lappen. Om jag vill att min kompis ska vara snäll mot mig kanske du har skrivit. Och jag vill att min kompis ska, vi ska kunna ha roligt ihop. Och så ser du hur du ska vara mot andra också. Det är bra. Det är ett bra tips. Och kom ihåg den regeln att allt du vill vad andra ska göra för dig får du också göra mot dem. Ha en bra dag. Tjingeling!